allesammans och varmt välkomna till oss på Handelskammaren. Vi behöver se till att vi har fossilfri el. Vi behöver se till att vi har CCS-teknik för att kunna fånga de här utsläppen. Och vi behöver se till att vi har lagstiftning som faktiskt underlättar. Politiken förändras väldigt, väldigt fort, men behovet av levande och växande Öresundsregion, det består. Vad vill du som partiledare för Liberalerna önska dig till jul? Ja, bättre opinionssiffror. Okay. Det kanske ni kan ordna. Så, det är härligt att få stå här och faktiskt ha riktigt goda nyheter att dela med sig med. Framtiden ser väldigt ljus ut för oss. Men för att det här ska fortsätta att gå så bra på inslagen väg så behöver vi givetvis tillgång till el. Vi behöver en digital infrastruktur, mobiltäckning, bredbandsuppkoppling har vi lärt oss nu under pandemin, möjligheterna med att jobba digitalt. Infrastruktur, som jag nämnde, nya stambanor, HH-förbindelsen, metron. Per capita så har ju Göteborg och Stockholm fått betydligt större investeringar än vi har fått i Sydsverige. Så att nu är det banne mig dags för oss att få mer infrastruktursatsningar och det kommer vi jobba hårt på Handelskammaren för att lobba för Sydsveriges intresse. För mig betyder Handelskammaren nätverkande, aktuella och utbildande. Jag tycker också det är fantastiskt den arena som Handelskammaren erbjuder för mig som företagare med ett enormt kontaktnät med experter inom alla olika professioner där jag knutit väldigt många otroligt värdefulla kontakter. Som medlemmar i Handelskammaren är ägare till Handelskammaren och vi verkar varje dag för att skapa så goda förutsättningar som möjligt för näringslivet i södra Sverige, i den här regionen. Nu, bara för några timmar sedan, så har det fattats beslut om en handlingsplan för nästa år. Och det är kanske inte så förvånande att den här handlingsplanen innehåller el, infrastruktur och kompetensförsörjning. Men allt det här hade varit helt omöjligt att genomföra om det inte hade varit för er. Och pratar jag framförallt om er medlemsföretag, ägarna. Hade vi inte haft ert mandat, hade vi inte haft er support och de resurser som ni bistår, så hade vi inte kunnat åstadkomma någonting utav det jag har pratat om. Så ett stort tack till er alla. Här har man en utsvulten landshövding som har suttit i någon slags social misär i 1,5 år, inte klippt ett enda band. Och så säger man, kort tacktal, när jag äntligen har en publik. Det är med stor glädje vi ska dela ut 2 priser. Ett till årets tekniker, och det är faktiskt 9:e gången. Och ett till årets tekniklöfte, det är bara 6:e gången. Men det är ändå ganska bra. Tack så jättemycket Allan och Daniel. Vilka stjärnor, underbart. Det ska bli så spännande att följa era resor. Tack så hemskt mycket.